Familjen har varit här. Så nu när jag och Rickard gick därifrån efter att vi har varit på middag där så bara helt plötsligt ingenstans bara blev allting typ jätteångestfyllt. Jag vet inte. Jag vet inte vad som hände. Jag bara gå och lägga mig och gå lite eller något ett tag. Bara liksom en vecka innan tror jag, eller nej, inte en vecka, det var en månad innan jag fick reda på att jag var gravid, så åkte in på psykakuten med min pappa mitt i natten för att jag inte ville vara kvar här. Och sen fick jag reda på att jag var gravid och det vände allting upp ner fast åt rätt håll igen. Är det myskväll? Men fröken försöker väl inte sova? Det är myskväll. Det är definitivt det som räddade mig. Jag hade förmodligen inte suttit här just nu om inte jag hade haft henne. Allt om hur vi är, psykisk ohälsa att göra, pratas, det är alldeles för lite om. Alltså det riskerar liv på riktigt och folk sopar bara under mattan och tänker att det går över. Depressionen har jag varit liksom ända sedan jag var 13 någonting. Ångesten sen kom inte förrän... Så jag visste inte ens vad ångest var innan. Så jag vet inte, det kanske kommit liksom vart innan också. Så, men när jag verkligen fattade att det här är ångest nu. Ja, så det var under gymnasiet. Sen hade jag min första panikångestattack i skolan. Jag fattade ingenting. Det var bara... Ja, det var bara... Det läskigaste jag varit med om. Det är svårt att sätta sig in i det också. Idag är jag mycket bättre. Mycket. Men jag är inte frisk, det är jag inte. Jag behöver må bra för min dotters skull. Jag behöver kunna ta hand om henne och må bra för hennes skull. Liksom. Och jag vill inte, hon förtjänar det bästa. Hon ska ha en mamma som mår bra, som hon kan se upp till. Jag är nästan lyckligast när jag hittar på roliga saker tillsammans med både Rickard och Delia. Då känner jag mig jättelycklig. Det känns verkligen som att det är... Ja, det känns bra bara.